shit, man. Yeah, mate. This is Baghdad Studios. You know that, man? Baghdad Studios. Här har vi fötterna på bordet. En massa goda grejer på bordet, alltså. Fint fönster. Spedithyllan. 2 souvenir. You know that, man. Klockan är 2. Klockan är 2. Jag har spelat in en vers. Jag håller på med en låt. Och börjar vi sent. Vi är nog uppe till typ 3-4 kanske. Men it's not a problem, mate. It's just that I want you. Men man, how's it going? Oh. This is my life. When the logic is broken, you have to take the garage back. This is my life. Ordspråk. Hey man, what the fuck is that? När du vet kontoret är strömavbrott, du vet, så måste man stå i garaget. Vad säger man då? Yeah, Baghdad Studios, Baghdad Studios, Baghdad Studios. Wow, nu blir jag yr alltså. Tänker man kunde göra så här, bara rappa hur mycket man vill. This is the rap shit. That's Phil's verse. Mix. Equalizer. Okay, mate. Okay, see you for next. Oh man, this is fucking not good, mate. No.